favoriten mot sensationen. Semifinalen mellan Frölunda och Timrå borgade för publikvänlig hockey med två offensiva lag på isen. Nordgren sätter fart, han är en så kallad power forward och jobbar bra här. Här kommer ett läge kanske för hemmalaget, Robert Karlsson. Där finns också läge för Krykov och skjuter mål!